Ni är ju på riktigt lika efterblivna som en tvååring. Och jag tycker ni ska sticka hem till ert äckliga jävla hemland, för ni har ingenting här i Sverige att göra. Så ni kommer aldrig få svenska flickor, för ni hela bunten är lika fula och äckliga och luktar lika äckligt som ni gör. Så ni kan jättegärna skapa den här gruppen, ni kan hota våra farsor, ni kan hota att ni ska mörda oss, ni kan göra liksom allt ni gör. För ni kommer aldrig komma åt oss, för ni kommer alltid vara de äckliga jävla skräpen som ni är. Och ni kommer aldrig bli riktiga svenska medborgare, och vi kommer alltid hata er. Och ni kommer aldrig ha de kontakten inom Hells Angels och Bandido som jag har. Så ni kan ju jättegärna försöka komma efter mig, varsågod.